Den här uppgiften är lite lurig. Här är frågan då, skriv formeln för en eventuell reaktion mellan bly och utspädd svavelsyra. Och om vi tittar på var någonstans vi har väte och var vi har bly, så befinner sig bly här till vänster om väte. Så fort jag stoppar ner bly i en lösning som innehåller vätejoner, så kommer den här reaktionen att ske till att börja med. Så vi har H plus AQ och så sen bildas PB2 plus AQ och sedan får vi H2 här i gasform och vi får två stycken. Men det som sker är att blyjonerna här kommer att titta sulfatjoner som då finns i den här lösningen. Eftersom jag har utspädd svavelsyra så har jag stoppat i lite svavelsyra, låtit det reagera med vattnet. Så jag har vätejonerna separata och jag har sulfatjonerna separata. Så blyjonerna kommer att hitta sulfatjoner SO4-2-AQ. Och de två kommer att bilda ett svårlösligt salt som är blysulfat, SO4 i fast form här. Och den här blysulfaten kommer att fastna på ytan. För om jag har ritar en behållare här och sen så stoppar jag ner en blyklump här, så kommer den här blysulfaten att sätta sig som en hinna runt om hela den här blyklumpen och skydda blyet. Så vätejonerna som finns här borta i lösningen. Oj. Nu blev det lite konstigt där. Vätejonerna som finns här då i lösningen och är på jakt efter blyet här. PB som finns här inne. De här vätejonerna kommer inte åt blyet på grund av det här skyddande lagret blysulfat. Så därför kommer det inte att ske någon reaktion mellan bly och utspädd svavelsyra. Så jag skriver här helt enkelt svar nej. Det kommer inte att ske någon reaktion eftersom det bildas en skyddande hinna av blysulfat. Sådär. Men om jag skulle välja då istället en annan syra, till exempel ättiksyra, då skulle den här reaktionen ske. Då skulle blyet kunna lösa upp sig. Så därför så befinner sig bly på vänster sida här till väte. Bly löser upp sig om det finns tillgång till vätejoner, så länge inte den här negativa andjonen som följer med syran här då är så beskaffad att man bildar ett svårlösligt salt tillsammans med blyjonerna. Så då har vi rätt ut den frågan förhoppningsvis.